Die tapo 11.04. 11.04. 11.04. Vad det handlar om. Vilket tal saknas? A. Skulle jag skriva här. 378 är lika med 300. Addera med talet då. Addera med 8. Som ni ser, det finns i 378, det finns redan 300. Det finns redan 8. Så den som saknas är 70. Alltså tiotal. B. Så har vi 1026. Är lika med. Vi har 600. Adderar med 26. Som ni ser. Vi har 1000. Vi har 26 redan. Men vi har bara 600. Så den som fattas är 400. Så blir det 1026. C. 55804. Är lika med 48000. Addera med det talet. Det vet inte vi än. Addera med 804. Som ni ser. Det finns redan 804. Och vi måste ha 55000. Vi har 48000 nu. Så det måste vara 7000 till. Så att det blir 55000. Jag hoppas att ni förstod hur man tänker. Så behöver man inte krångla till. Många elever krånglar till ibland. Men jag hoppas att ni förstod att man kan bara tänka den som finns redan. Och den som fattas är den som ni ska leta efter.